Go!
Hitta, hitta! Nej, nej! Olivia, kom igen! Så höger, på höger! Så höger, på höger!
Maha, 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 bredda, dra ut dem, dra ut dem. Musse, bredda! Hey, hello, Gia, come on! Come on! Come on! Come on!
någon annan, nummer 3, ja. Nummer 3, ja. Tack ska du ha. Kyrian.
Seiko, stanna!
jobba, fortsätter att jobba. You have to be inside. Vi får in den, Olivier, eller Johnson in. Lassar, kom lite höger. Var du på den om du har redan den? Bakom dig också, André. Du är med. André, gå ifrån lite. Titta! Elver, halva! Lukas är med! Elver! Varför så långt där? Skriv upp det halva! Pass på! Petter! Hallå! Kom fram! Lukas,
Oh,
bit. Rör dig, rör dig. Kom då. Heiko!
Titta var vi står, titta var vi står! Det är bra Higge! Upp med laget! Låta! Låta med dem och låta! Yes, yes, Magnus! Där, hej då! Kom igen! Upp Musse! Hitta balansen här, centralt! Kom, ett utdräck, ett utdräck! Ja.
Tjena. Tack, tack. Tack snälla. Det jävla golvet är... Är det 45 minuter snart? Bra! Armarna, tack! Kom, Rasmus!